Here we go. Inget kokain, Jonas. Lägg ner. Jag kan inte lova något. Jag behöver det för att fungera. Waiting for super. Ja, du har minimerat spelet, va? Nej, det har jag inte. Jag håller på att spela nu. Gör du? Jag är mitt i spelet, Isak. Nej, men... Jag blir jagad av en ekorre. Vad är det som... Nu så. Jag ska bara påminna dig att det kanske går dåligt med min stream bara för jag håller på och laddar upp grejer på YouTube. Ja. Yes. På jag-tuben. Men Isak då. Du går för långt. Fan vad länge det laddar. Det var ingenting. In my heart and mind, I always Story. return to Atlantic Cutscene. Island Park. Det fryser. Åh nej! Varför? Jag har vänt förut. Vad fan gör du? Here's Mr. Bear. Snisen så här bara la av mid snis. Men Isak, det är cutscene här. Ja. Stay in the car. We'll go and ask information. Vad fan? Look at the graphics. Men jag kan inte zooma in i det här spelet. Åh shit. Kan man springa? Attention patrons, the park is now closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees prepare the park for shutdown. Press mouse 1 to interact with objects. Okej. Släpp in mig för fan! Horor! Ni tror att ni är något! Tror ni bara... Vad fan hände? Jag måste hålla inne för att kolla runt nu. Wow. Hello? Could I get free shit? Rishi? Vad håller jag på med? Hey, Lorraine. Åh. Lorraine. Ja, det är lite laggigt säger jag. Var lite hackad runt men jag kan leva med det. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! What the fuck? I think your boy just ran. Jag borde nog gå och snyta mig känner jag. Det är nog... Åh, katsen! Både för dig eller för mig? Ja, för mig. Callum! Wait up there for mommy, Callum! This way, Mommy. What the fuck? Varför är det typ en stor... Callum, I told you to wait in the car. Oh my god! Vad fan? For mommy, Callum! Är du med mig? Kom igen. Fuck it, det här är Japanese ficklig Godzilla. Klampa ut staden till saft och bara springa. Under varje bord får du vart du var innan. Vi har mördat fler bars i våra dagar än Bob Dylan. Sätt oss på tal. Okej. Vad fan har hänt? Åh! Där, jag har tillbaka kontrollen. I'm back. Vill du köra? Kan jag There's inte something gå i de här? special about the entrance to an amusement park. God. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Alltså jag borde kanske skynda mig. Jag bara kan inte gå i de här trapporna. Jag är för tjock alltså. Jag orkar inte. Vad fan?
vad är felet att vi... Ja, vad är felet mer än att det blev natt på typ 3 minuter? You can't catch me. Ah, you should get back here! Get back here! Jävlar vad den ungen är snabb. Stanna lilla skitung. Stop! Callum! Nej. Spring för fan. Om ungen kan springa så snabbt borde vi vara minst lika snabba. Ja, just det, jag glömde hur tjocka jag var. Kan inte ens gå upp för trappen. Sprang han ut i skogen? Callum? Where'd you go? This way. What? I think this belongs to Callum. Fan lyckas man? Låt mig bara kolla på det här lite Chad the snabbt. Chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Come back, Callum! Come on, this way. I wonder what this is. Vad? Nej. Now where's that little shit? Oh. Callum, stay where you are! Vart är han då? Han är på båten eller horan. Alright. Let's go! Let's go! Borde vi inte bara vänta på honom? Come on, Mommy. Så tillbaka. Ja, här. Din stream står Cyperinga 99 sekunder unable to maintain a stable broadcast connection to Steam, står det. Ja, det är... True. True. Watch game. Jag får göra så igen. Nej, jag kan inte, det går inte. Det bara poppar upp. Så låter va? Ja. Nah, she just needs drugs. Alltså. Vad in i helvete alltså. Blur. Ja, okej. Åh, nej, copyright strike. Copyright. Så tillbaka. Ja, hej. Kan du komma in igen för jag skickar invites. Watch game. Så fort jag trycker på watch game Ja. så står det Cyperinga is currently unable to maintain a stable broadcast connection to Steam. God fucking damn it alltså. Ja, ska jag stänga ner det då eller? Ja, vad menar du? Spelet? Ja, spelet ja. Om du... Hur lång tid är det för YouTube att ladda upp klippet? Hur mycket är det kvar? Det första klippet är nästan färdigt, men det var typ 4 gig så det tog typ 2 timmar. Ja, okej. Ja, men vi kan fortsätta efter det är klart i sådana fall. Ja, okej. Men det är alltså det är många videos efter det också. Ja, gud. Okej. Måste du ladda upp alla idag då? Ja, det måste jag. För jag vet inte hur man pausar. Fan. Nu är det kört. Ja, RIP. Jag får inte köra det här spelet idag då. Okej. Vadå, har du satt alla på uppladdning? Nej, den gör bara en i taget. Men det går långsamt. Åh, shit. Slow as fuck. Men då, jag får inte köra det här spelet då. RIP. Quit game. Fan. Wow, jag ska sabotera hela min recording.